Tjena, välkommen till ny video här på min lilla YouTube-kanal. Jag hoppas att ni är bra ute i världen, för det gör vi helt enkelt. Vad har ni gjort idag? Får ni jättegärna skriva i kommentarsfältet. Vi, eller jag, har faktiskt städat lite i mitt rum. Jag pratar lite med vänner som har gjort. Sen har jag kollat på valet. Resten av dagen här faktiskt. Hör ni som hör och pratar nu. Alltså under bakgrunden så är det min TV. Kolla ut. Lite fint. Kvällsvärd nu. Det har slutat regna så det är skönt. Men jag tänkte köra lite challenge. Ska äta nötkräm på så kort som möjligt. Så jag kör igång här nu om 3, 2, 1. Kör jag. Slut. 37 sekunder till det. Jag är stolt ändå när jag är faktiskt. Ja. Det är nice. 37 sekunder. Jag kan bättre, det vet jag. Det blev en liten kvällschallenge. Det var lite svårt att hålla i mobilen med mina händer, men det gick bra ändå. Jag ska förbättra det nästa gång, jag lovar. Nice. Men jag hoppas att ni gillar min video. Glöm inte like, kommentera, prenumerera, subscribe på min kanal. Så ses vi i nästa video. På återseende allihopa. Hejdå!